Digitalisering och BIM är en förändringsprocess som inte bara påverkar Trafikverket utan hela sektorn. Och det innebär att utvecklingsinsatserna måste göras gemensamt med branschen, branschens andra aktörer. Vi har byggherrar, vi har konsulter och entreprenörer. Och för att detta ska fungera så måste alla vara involverade i det fortsatta utvecklingsarbetet för att landa de positiva effekterna som kan bli av BIM om vi gör det nu på rätt sätt gemensamt. På lite sikt kommer detta innebära ökad produktivitet och snabbare processer. Och grunden för det och kan man säga själva resultatet som man vill åt är att öka konkurrenskraft för sektorn. Vi kommer få mer väg och järnväg för pengarna. Vi kommer också få mer bostadsbyggande för våra pengar. Och det stärker naturligtvis nationens ekonomi och vi får pengar över till annat. En annat område som jag också tror är väldigt viktigt och ha en klar insikt i, det är BIMs förmåga att effektivisera förvaltningsskedet. Har vi bra digitala modeller över både vår väg och järnväg och vårt bostadsbestånd så innebär det att vi får stora möjligheter att få en effektivare förvaltning och sänka kostnaderna, för här finns väldigt stora pengar att tjäna.